Idag debatterar vi alltså kulturutskottets betänkande om det civila samhället inklusive trossamfund. Jag står ju självfallet bakom samtliga sverigedemokratiska reservationer i betänkandet, men för tids vinning så väljer jag att yrka bifall till reservation 1 här bara idag. Och det är en viktig debatt som vi håller här idag om det civila samhället. Det finns ju närmast oändligt med positiva exempel att lyfta fram sett till hur viktigt civilsamhället kan vara för människor och för vårt lands välmående. Civilsamhället skapar ju så många värden för det svenska folket. Det bygger gemenskap, kunskap och mycket annat. Och som lagstiftare så är det ju viktigt att värna och skapa goda villkor för civilsamhället. Hur detta sedan sker, ja, då gör ju vi partier lite olika prioriteringar. Utöver att vi sverigedemokrater lägger egna förslag i motioner i riksdagen som följs upp i reservationer, så är det också så att vi arbetar med civilsamhällesfrågorna tillsammans med regeringspartierna inom ramen för Tidöavtalet. Och det är inte länge sedan den nya regeringen tillträdde, men redan har ju Sverigedemokraterna och regeringspartierna hunnit agera på flera sätt och på flera punkter tillsammans vad gäller civilsamhället. En sådan viktig punkt gäller uppdraget till Statskontoret för några månader sedan om att kartlägga och analysera hur en rad myndigheter arbetar för att säkerställa korrekta utbetalningar till juridiska personer, såsom civilsamhällesorganisationer. Uppdraget omfattar myndigheter och organisationer med myndighetsuppdrag med koppling till civilsamhället, såsom Folkbildningsrådet, Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor, MUCF, samt Riksidrottsförbundet. En annan viktig punkt som vi Tidöpartier har hanterat tillsammans på civilsamhällesområdet efter åratal av rödgrön slapphet och nonchalans, det är ju då riktlinjerna till Folkbildningsrådet och regleringsbrevet för anslaget på området. Vi skärper upp där ordentligt vad gäller kontroll och uppföljning av statsbidraget. Och det är fullständigt nödvändigt efter alla de problem som vi har sett under åren. Och att det skärps upp så rejält, det är någonting som Sverigedemokraterna har haft ett avgörande inflytande över. Fru talman, ett annat välbehövligt förslag som Sverigedemokraterna har motionerat om och som behandlas i detta betänkande, det gäller problemet med organisationer som underlättar illegala invandrares vistelse i Sverige. Vi föreslår att sådana organisationer inte ska kunna få motta offentligt finansierat stöd. Och ett exempel på att det här är ett problem finns ju från den förra rödgröna regeringen under maj 2020. Då kommunicerade man nämligen ut på en presskonferens att man ville satsa mångmiljonbelopp på civilsamhället under coronakrisen, varav man hade illegala invandrare som en uttalad målgrupp för den här satsningen. Och den som lyssnar på den här debatten tänker säkert att det borde ju vara en självklarhet att organisationer som cementerar skuggsamhället och den brottslighet som också frodas där i på olika sätt, att de inte ska ha en enda krona av skattebetalarnas pengar, de här organisationerna. Det är riktigt dumt och motsägelsefullt att vi i Sverige å ena sidan har statliga myndigheter såsom polisen som verkar för att illegala migranter ska lämna landet, men å andra sidan betalar vi ut pengar till civilsamhällesorganisationer för att underlätta för illegala invandrare att stanna kvar. Och det är faktiskt uppseendeväckande att Sverigedemokraterna är det enda parti som har valt sig att ställa bakom det här förslaget här idag. Fru talman, på senare tid har flera partier som förutsatt mycket tysta i bänkarna nu så smått börjat kritisera enskilda fall av att statsbidrag går till islamism i civilsamhället. Och det har jag som jag uppfattar funnits en bred enighet bland partierna i kulturutskottet om att det är mycket problematiskt att enskilda församlingar som till exempel håller till i moskéer med koppling till Irans regim mottar statsbidrag. Och det är positivt med den enheten, tycker jag. Så sent som igår hade kulturutskottet besök av Säkerhetspolisen under ett utskottsmöte där man då redogjorde för sitt arbete gällande våldsbejakande extremism kopplat till den här typen av frågor. Men om man tar ton i enskilda uppmärksammade fall om statsbidrag till problematiska organisationer i civilsamhället, men samtidigt har partivänner i kommuner runt om i hela landet som gång på gång på gång rösta ja till att uppföra islamistkopplade moskébyggen och skolor. Ja, hur trovärdig är man då? För så är faktiskt fallet vad gäller de flesta partierna i den här kammaren. Och jag beklagar att det inte finns samma breda enighet i den här kammaren om att fullt ut ta upp kampen mot islamismen nu. Utan i det står Sverigedemokraterna fortfarande tämligen ensamma. Tack!